det är inte så att vi har valt att ha hjälpmedel, eller Meja är jättepepp på alla hjälpmedel som hon behöver för att kunna leva sitt liv så som hennes bara ett år äldre syster gör, eller alla hennes klasskompisar i den skolan hon går. Hon behöver ju gåstöd och sittstöd. Hon behöver stöd på toaletten, i duschen, när hon sover. Hon behöver rullstolar för att kunna ta sig fram. Och det är ju ingenting som vare sig är vackert eller inte, som gör att man inte står ut. Så hon skulle gärna vilja leva sitt liv utan hjälpmedel om det gick. Men nu är det ju inte så. Och för henne är ju hjälpmedlen ben, armar, röst. För andra kan det ju vara hörsel, syn, allt som gör att man kan leva sitt liv på samma villkor som andra. Så det är liksom, det är ingen valfråga om man ska ha eller inte ska ha. Redan idag är det ju en massa hjälpmedel som inte ingår i en förskrivning, redan innan det här beslutet fattades, som fritidshjälpmedel till exempel. Så Meja, för att hon ska kunna gunga, så behöver vi köpa en speciell gunga. Den kan kosta mellan 3 och 5 000 kronor. Om hon ska kunna åka kälke på vintern, så behöver vi köpa en speciell kälke. Den kan också kosta från 3 till 5 000 kronor. Hon ska kunna åka med i våran bil, behöver vi en bilstol. Det har man slutat att kunna söka en insats för, så ingick det i något som heter bilstöd och bilanpassning. Det gör det inte längre. En bilstol för mig kan kosta upp till 30-40 000 kronor. Hennes skor kostar mellan 500 och 600 kronor att anpassa utifrån de ortoser hon behöver till sina fötter. Så det här sammantaget blir ju väldigt mycket pengar. Och nu har ju Meja tur. Hon har ju två föräldrar som jobbar 100%. Men de flesta barn idag som har funktionshinder har föräldrar som inte kan jobba till 100%, eller inte båda föräldrarna jobba. För samtidigt har ju pågått en nedmontering av personlig assistans som insats. Så intäkterna för ett hushåll, om vi tittar på våra medlemmar som ju är barn och ungdomar, är ju väldigt, väldigt låg i stor utsträckning. Så det här slår jättehårt. Och för det här är ju ingenting man heller kan vara utan. Så det blir en stor konsekvens för familjer som har barn i behov av hjälpmedel. Och även för unga vuxna.